Just det, jag har kuken i helvete. Jaha, just det. Fitt. Nu har vi faktiskt en bild. Vad i... Vad står det på... Nu kommer du säkert dyka upp en jävla massa... Va? Hoppa det bra. Ja, kör nu. Jag har tänkt så här, vi kör, för nu är det nummer 9. Jag tycker vi kör... Är det 9? Ja. Jag gjorde nummer 8 själv. Ja, men just det, för jag har varit så inställd på att det är nummer 8, men det är nummer 9. Ja, jag var ju själv förra gången och det gick ju som det gick. Alla de här videosarna, nästa gång är sista. Men alla de här videosarna finns i en sparad spellista. Yes. Om ni bara vill binge-titta igenom alla. Om ni har missat innan, om ni typ är här första gången och ser det här för första gången och bara, vem fan är Kent och vem fan, vad är det för, ja, vad är det för namn ni håller på med liksom? Titta från början, för att det är pretty important. Det börjar ju med intern grejer från start liksom. Yes. Mm. Den här gången blir förhoppningsvis inte bilden sådär att... Nej, nu har vi en annan dator. Förra gången hände det fett mycket grejer när jag spelade själv. Du gjorde det fan. Jag fick lite FOMO som vi inte alltså, har sett. Alltså, Bodies and Balm 33. Ja, bra. Demon's Band. Shift Complete 8. Jaha. Demon's Band. Alltså, det går ändå stabilt framåt. Ja, men nu ska vi berätta om den nya funktionen. Just det, var det vi skulle göra. Mm. Emma sa till mig förut att den nya uppdateringen, games... Jag vet inte om det är en uppdatering eller om det är, om vi bara inte har hittat det förut. Nej, så kan det vara. Men det är en funktion i alla fall där man kan höja, ser ni här på den här lilla grejen, att man höjer liksom jump scares och man höjer hur... Tror fan att du tycker att det händer inte. Ja, ta max nu. Men nummer 7 finns ju ute med dig och mig, men vad gjorde vi i den? Ja. Men... Du ser, ja men det var när vi var här på kvällen. Emily Bloom blev äcklig var jag ju. Just det. Jag läste på med en grej här, vi ska hitta ett nytt ending. Okej. Okay. Finns en anledning till varför vi börjar den här lägenheten. Okay. Någonstans här så finns det i en bok, så finns det någon typ av coin. Där är någon Book of the Dead. Är det här kanske? Det... Nej men... Nähä. Death and Decay. Varför är det pasta på bilden? Eller vad är det? Ostbågar! Ja, det är Death and Decay, vad du inte vet om. Cheese doodle! Titta hur de bara... Hon ska fria. Capri Morgan. Alltså, nu är ju alltså, upplösningen kanon. Ja, redigt. Alltså, vi har inte sett hennes outfit ens tidigare. Nej, men hon har ju fan också. Oj, hon är i lådan. Vad sägs om att vi spelar spelet i lägenheten hela dagen? En balm står det där. Är det den här då, kanske? Nej, man kan ju inte öppna den. Det är liksom hennes telefon. Ja, bara, hej, det är 1807. Men och det regnar verkligen dygnet runt. Hon bor ju i Amazonas regnskog liksom. Jo, det är hemma hos Rebecca. Ja, men vilka jävla lådjävlar är det då? Det är längst ner i lådan här. Men jag. Ja, så lådan längst ner där, den vita. Jaha, ja men det var väl ändå där jag gick. Eller, nej, ännu längre ner. Där är det lådor. Ja, men det är den som är en till vänster. Ja, det är här eller? Ja, någon av dem. Nej. Och en till. Sobriety coins. Alltså hon har verkligen varit pundar e. Men det vet vi inte. Nej, jo. Det vet vi ju sen innan att hon har varit. Och det där var ju... Hej då. Nu går jag till jobbet. Nu. Kanske vi får en ending här då. Ja. För då har vi den här gången och så har vi nästa gång. Och då är det 10 stycken. Då är det då finito. Då har vi klarat ut det. Ja, då är det bara tagit ett halvår typ. Det verkligen, vi börjar verkligen med detta i sommar. Alltså nu är det jul igen. Alltså det var ju typ i juli vi började va? Det började som en fyllig grej och sen bara, nu blir det en serie här. Nu blir det vårt liv. Jag tar med mig pessmuggen ifall det blir akut. Men för det här är glatt. God morgon. Kör. Där. Lägger den så länge. Oj! Nu visar den. Okej, de ligger där i nu alltså. Ja, men fan att det inte var några roliga namn nu då. Tänkte jag ju inte på överhuvudtaget. Det är ju en grej, jag har en annan dator nu. Det kanske
och ser. Ja, jag hoppas fan att ni märker det, för det märks tydligt alltså. Ja, det är mycket bekvämare att spela. Det är inte, det är så att man såg ju pixlarna. Ja. Exakt. Nu är det lite mer så. Och det hackade. Det är hon, katapultkärringen. Aj, aj. God el. Jag är inte så god längre. God el. Den här My Clipboard. Ja, nu ska vi egentligen bara vänta på att den där jumpscaren kommer upp när hon gör så. Eller att farsan ligger på bänken. För att då lägger man halsbandet på. Okej. Mm. Just det, vi ska ju kolla läget här på kärringen. Kom in. Behöver du en ny vas eller? Det är ingen jävla vasförsäljning här inte. Här, varsågod. Hej. Så. Håll käften nu, sluta knack. Here we go. Så, då. Det där är lite oklart vem det där är. Ja. Så här tydligt har vi nog aldrig sett etiketten på den här. Nu får vi se vad det står på ost. Ost, ja just det ja. Kan vi faktiskt se vad det står på den på riktigt. Ja men jag ser, måste ju fan bli borta. Alltså herregud, nu är ju saker helt. Kom in säger jag. Du fick ju vasen. Förlåt, vad är det som är så jävla roligt? Nu kommer du säkert dyka upp en jävla massa. Mamma mia! Han bara, jag hade beställt min hamburgare för 7 timmar sedan! Ska det ta sån jävla tid? Stå inte där, det är ju Gugge! Är det? Ja. Vänta jämt. Jag ska bara reportera färdigt om det är lugnt. Men han står och... Han är helt chockad. Åh, herregud. Nej, han ville väl inte ha sina extra pommes frites, antar jag. Men jävlar vad han bara... Ja, what are you doing at this job? Jag fick fel leksak här för milen för fan. Det där var ju... Det var nytt. Det där har aldrig skett. God morgon, antar jag. För... Kom in. Hej, hej. Välkommen till morgon. Ge fan är det där. Det regnar ju, ser du väl. Det blir blött här in. Kent? Ja, han har ju dykt upp. Jag träffar Kent. Det måste han ju göra nu. Oj, Vicky. Hon har liksom det grönblå tänder till och med. Ja. Och ingen lille hars rökte hon innan. Nej, helt jävla röd. Men Gugge brukar inte vara så där påträngande. Nej, men jävlar vad han brukar bara stå på. Ja. Och sen bara pff, bli en rök brukar han ju bli. Det där vet jag, är inte säker på att det var Gugge ens. Gugge. Så, vad hette han? Gerd Ulf Gerd. Just det, så var det ja. Nu ska jag blanda sås. Oh my god, där kan man ju släcka lyset också. Mm. Och nu tändes det där inne. Jaha. Ja, det där är elbolaget, jag vet inte riktigt om det röker väl crack. Röker crack, kan man göra det? Ingen. Ding, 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 ding. Morning för den, så är din bror din morning för den. Är det alla nu eller? Vem är det nu då? Är det Allan? Okej, okay, då vet vi. Nej, men den... Förlåt, jag åt ingen lunch innan jag kom hit. Men har vi alltid eller? Nej, du måste i demonvätskan. Just det, ja. Reagent. Just det. Fortnite kept. Spring inte in. Det är vått golv här. Se till att inte halka. Man ser en demon som springer. Och sen bara. Ja, det hade varit halka. Seriskt roligt faktiskt. Och sen, vad är kniv? Ja. Oh my god. Nu. Den ligger där borta. Ah! Helvete! Magjuice. Ja, precis. Jävlar vad vit. Har du provat Ida Vargs? Bus. Tanning drops. Alltid så här influencers jävlar. Ja. Hiccups, moisturizing pads. Nej, det är jag fick en... En här. Han är här, farsan! Han ligger ju på bänken. Ja, men jag tänkte lägga den här på dig. Är det lugnt? Nu. Okej. Okay. Så då, och nu då? Är det... Monster. De ligger ju för fan där och väntar. Sterilt och bra på golvet. Dagens första. Så då. Okej då. Augustina, nu går vi. Nu ska jag bara gå och ställa mig här lite i så här bara för... Men Ken! Nej men hej! Men vad fan. Det var snabbt visit. Jag gillar verkligen dig Kent, bara så du vet. Jag måste testa att göra en makeup tutorial så att jag ser ut som han. Ja. Ja, perfekt. Öppet och klart. Bara. Så då, Gret Hult. Nej, man kan inte, eller man ska inte bränna dem då. Eller man... Nej, precis. Det är onödigt om det inte är rätt kropp. Och vi har inte överhuvudtaget använt en sån där strip. Vad bra. Nej, jag vet. Det kan vi ju, ja. Hjälp. Ja. Står man där? Ja, okej, jag ställer mig här. Ja, nu är jag redo för dig i receptionen. Hallå? Vad står det på?
Va? Var är hon? Vart tog du vägen? Det är inte läge att lika kör gömma. Ost. Det där var inte... Och så skrattar sig. Ja, men vi ser det. Det är ju för att ni ger fan i att hålla dem stängda. Alltså, nej men gud, ja, alltså, det här är ju inte det här. Åh, oh, herregud. Var tog du vägen då, kärring? Jag behöver det här. Tack för att du kom tillbaka i alla fall. Nu, här, bla bla bla. Vart var du? Tack! Där på golvet. Vart? Där. Vart är det? Ett H. Gugge! Det var Gugge väl? Ja, ge fan är det där. Snygg ändå. Cool, han kunde klättra på lampan. Det vill jag också göra. Kan jag prova om du vill? Eller var det samma zumbi som bara... Ja, nu kommer det ju hända grejer, för det här är ju rätt kropp. Men jävlar, hon hade typ hela Sveriges karta, eller så här, hela världens karta på kroppen. Och där också. Hon är död när den där ute är stängd också. Också att vi bara skulle öppna, eller var det datorn du skulle öppna, och så bara få se att hon svävar iväg. Ja, och jag bara, vadå, vi fattar ingenting. Någon kastar ju henne åt fanders också. Jo tack, hon flög på semester. Det var Annika var där för att hämta henne till Teneriffa. Hon flög på semester, hon bara, jag orkar inte ta flyget så jag flyger själv. Jag svävar dit, hej. Vi kör den här igen då, för att jag känner att det börjar bli liksom så här. Vi måste... Rebecca! Ja? Ja, det är Gugge i hallen där borta. Vart är han? Rebecca! Men Gugge, jag har inte tid. Du kan inte störa oss på jobbet varje dag. Why are you coming? Jag väljer bus, säger jag! Jag har inget jävla godis. Eller så har han för mycket bus. Darkest han of them... Han är svart, han. Han kör en... The darkest of them dark. Ja, intense dark. Ja, hej Gugge. Hej, hej. Ja. Sluta pranka oss, Jockeborg. Just jag, kuken i helvete. Jaha, just det. Fitt. Är det lugnt om du inte står där när jag tänder här nu, eller? Hallå? Du kan inte stå. Kram. Tack, okay, lov. Ibland så är det ju... Men den skulle precis tändas när vi var där inne och så fick vi en jävla... Ja, okej, okay, det var kvar alla fall. Nia. Nej. Vad är det nu då? Ja, men vad fan. Sluta med den här emo-fasonen, jag blir så jävla trött. Så, går vi in här, tycker... Fuck, vi måste kolla koden. 6353. Ja, det var inte så svårt. Gugge. Alltså, du kan inte hålla på så här hela tiden. Ta en lapp och ställ dig i kön. Jag blir så jävla trött. Du kanske kan sätta dig i repan istället för att stå mitt i på jobbet. Sigils. Han står kvar där, han bara... Min happy meal, sa jag. Kan jag få cheese fries, eller vad är det frågan om? Det ger sig inte. Nej. Men vi hade nian, den och H. Ja, den är på den bara. Den är på den bara, och de här. Varkef. Invidious, har vi något här då? Där finns den också. Kuk! Vi behöver på oss. Vi behöver en tredje. Nu ska du stå där och glo, eller? Ha? Har du ätit blingsylten med glosås, eller? Ja, det syns det. Han har ju sylten kvar i ögonen. Han sa sylten i ögonen också. Ta inte dig bort! Hon sitter ju upp! Nej, men... Nu sitter hon inte upp längre. Nej, det är klart hon inte gör det. Det är inte en jävel som har respekt för arbetsmoral här. Hon bara, jag ska bara... Knicka till så. Lite grann. Så jävla oskön säng det här. Ligger inte så bekvämt där. Okej. Okay. Det är mycket nu. Ja, men hela tiden. Mm. Men det är bra, det är nice. Det är ju det här vi vill. Ja. Ligg kvar här nu! Jag litar inte på att du ligger kvar, för du har både rest dig upp och flyget till helvete. Alltså, okej. Okay. Nu då. Ge fan i det där! Den burken flyger omkring också. Åh oh, nej, din låda med porrtidningar ramlar ner. Kuk också, inte nu igen. Jag som håller den som kär. Min fnus flög åt helvete också. Fnus. Min fnus. Fnusen. Vad ska jag göra nu? Stonka in mun. Just. Okej, okay. Gunillert. Gunillert. Nu ska jag blandas oss. Jag blandas oss, ja. Nu kommer hon flyga åt helvete, eller vad fan hon kommer jag hålla på med. För dumma idiotiska håller på med. Ja, Kent har varit här lite. Han är jävligt dålig på att dyka upp till sin arbetsplats. Ja, nu är vi faktiskt en bild.
var i... Det var någon som fes. Det var Rebecka. Ja, bara ja. Och så bara blev det helt svart och hon fes. Hon bara, tror fan att de hade extra pris på den där burgaren på Max. Det var super chili jalapenos. Chili. Jalapenos var det, ja. Super chili jalapenos. Svarar hon åt. Jalapenos. Alla säger olika. Jalapeno. Jalapeno är det någon som säger. Vissa säger jalapeno. Det gör Krille, tror jag. Jalapenos. Jalla penis. Jalla har en jalla penis. Jalla med penisen. Käften. What in helvete. Oh, nej. Och i hela fittans helvete. Och den är bara fortfarande på. Men vad är det nu för bugg? Det vill vi inte lyssna på i nej. Tre kvart. Kom här då, hej. Huskram, hej. Ja, jättefint, jättekul. Nu vänder jag om någon som står om där, hej. Nej. Hon ligger kvar där mot dig. Och den där på. Kan jag slänga av den här nu eller? Den kanalen är så jävla skrönig. Jaha, men här var det ju ljust och fint. Ja. Okej, okay. Där brukar det inte vara. Nej. Vad är det där? Det ligger något här. Det var en av de burkarna som flög. Ja, där det något flög. Kaos. Precis, när man skulle... akut leta efter bikarbonat. Var är du? Jag har halsbränna. Jag kan inte vara död i fred för att jag har så mycket halsbränna. Bernt, nu ligger du kvar. Vad är det nu då som ska görs? Vi måste ha en till bokstav. Och dessutom kan man tända här. Man behöver inte gå ända in dit. Men gud, genialiskt. Tack för att vi insåg det efter ett halvår. Jag har verkligen bara... ja. Och så gått igen hela vägen. Jaha, okej. Okay. Vart skulle den... Ja, precis. Zeta. Nu har vi tre då. Ja, nu måste vi kunna lyssna. För det sista ger de ju aldrig. Det vore ju bara efterblivet. För då har de ju verkligen bara, här har du svaret. Då var det den. Den, ja. Den har vi typ inte haft förut, tror jag. Nej. Okej. Okay. Ah! Men gugg, vad har vi sagt om skit i? Alltså, fan, vad läs jag blir. Okej, okay, 9H och Zeta då. 9H och Zeta, där har vi den. Telduk. Vi kollar om det finns någon av de andra. Om där var det ingen. Nej, inte där heller. Då är det nog Telduk som behöver uppenbarligen göra en asylsökning. Tyvärr. Verkligen. Nej, men nu... Okej, tack. Ska du säga. Och H. Take mark. Men vi måste göra en tankkliner. Fuck, måste vi göra allt det där då? Hallå? Sluta släcka det. What the fuck? Det var jag hittade bikarbonaten. Den låg ju här hela tiden. Men den fortsatte ju flyga omkring. Flyger den fortfarande? Men alltså, vad i helvete? Den flyger! Det där är ju, det där ska ju inte hända. Det måste det vara en bugg. Det är ju en sär bugg också. I bött. Jaha. What the fuck. Ja, släpp det. Den där skiten. Ja, den behöver jag inte. Jag kan ju allting utan till för helvete. Ändå jag bara, vad ska du nu? Efter typ 33 gånger. Ja. Burken. Alltså ser du den i taket nu? Oj. Jaha. Hej hej. Men gud. Vi var... Kanske en bugg. Ja, det måste det ju vara, för så där ska det ju inte vara. Okej, Ja. Håll käften. Han säger det så jävla såhär. Are you sure this is the right? Ja, som en liten... Ja, jättemycket. Varför tror du att jag jobbar här? Du bränner den här sopan åt helvete. Men nu när jag bränner den så kanske det blir den här ändingen då. Ja, jag tänkte också samma tanke, men... Så, nu är du ju dödens död. Demonhor i jävling. Jag funderar på om det är den där som kommer fram. McDonalds. Ja, kanske. McDonalds skulle nu. Snälla, låt det vara det. Fan, ja! Det är en ny ending. Vi fick den. Ja, Ben heter nej, han. Men det är Ben. I'm here. It's all right. Åh, det här är det fina ending. Hey. Hey, sweetie. It's all right. Everything. No. My little girl. Don't do this to yourself. You've suffered enough. I'm like Mom. You're not like her, Rebecca. Your mother. She gave up on life long before she died. Är hon också död? Morsan? Was the result of choices you should have never been exposed to. You changed your life. And I'm so proud. You changed too.
Not before I heard you. Sweetie. You can't do this to yourself. Don't remember me like... Jag tror inte det här... Jag tror det här är ett bra ending. Okay. Alltså det... You don't want to forget you. If you relive that night over and over, you'll only remember pain. The best of me is in you, sweetie. I'm with you forever. I just miss you so much. Every day I just... You know where to go. You've already found it. Souls are suffering, Rebecca. But you can help them. You can bring comfort and closure to the living. And let the dead rest. Let the dead rest, Rebecca. I love you. Dad. I love you. Fint. Jag tror att det här var det sista endinget innan för nu finns det 6 endings. Ja. Det har blivit tillagt efteråt. Ja, okej. Okay. Så det här är egentligen det sista endingen. Okej. Okay. Fint. Då har vi en ending kvar för att den här endingen fanns inte när vi började. Det var bara 5 stycken. Okej. Okay. Men så här, vem fan nu vill jag veta. Vem är det morsan som kan ha dödat farsan kanske? För du vet ja, du. När han bara Rebecca! Ja. Och så kommer det någon och... Ja, just det. Vem är det som dödar honom? Vem är det som dödar Rebeccas mamma? Eller pappa, menar jag. Mm. Är det Rebeccas mamma? Eller var hon död innan? För Rebeccas mamma har ju uppenbarligen... Alltså, nu börjar pusselbitar falla på plats. Rebeccas mamma har ju uppenbarligen hade ju ett svårt drogproblem som Rebecca tog efter. Ja. Och jag tänker att pappan kanske lämnade mamman och så blev mamman lack och bara... Ja, exakt. Så att, ja, det är en ganska sad story bakom det hela då. Men nu vet vi ju typ. Jag skulle vilja veta fortsättningen på hela den här Raymond med kärringen nere i källan grejen. Hon som hänger där och bara alltså, vad fan. Men det här var nummer 9 då. Nästa gång är nummer 10 och det är sista. Fan vad nice att det blir 10 då. Så du kanske kan sitta och styra sista då. Jag styr sista. Jag har faktiskt aldrig gjort det. Så sitter jag och bara tittar på och bara så du skit ner mig istället. Exakt. Ja, glöm inte att följa oss på våra resterande sociala medier. Och glöm inte att bli medlem heller för att få se alla videos för alla andra och allt vad det innebär. Om ni inte har någonting för er en helg eller lördag kväll, sitt och bara binge titta igenom den här jävla serien så blir det säkert skitbra. Ja, då kommer ni må mycket bättre. Ja, det kommer. Det lovar jag. Hejdå. Vi ses. Nej. Så, här får vi ses. Ja, precis. Farväl. Godnatt. Godnatt.